Är det, det är det absolut värsta. Om man inte ställer upp på de grundläggande värderingarna om alla människors lika rätt och värde. Ett ideologiskt budskap som handlar om bland annat alla människors lika värde och rättigheter. Och jag gör det därför att jag har en övertygelse om människors lika värde. Ska stå upp för den grundläggande värderingen, alla människors lika rätt och värde. Att i Sverige så är alla lika mycket värde. Alla människor är födda fria och lika i värde och rättigheter. All human beings are born free and equal in dignity and rights. FNs originalversion kan uttryckas på många sätt i svenskan. Alla människor har samma rätt och värde. Jag tror på allas lika rätt och värde. Alla människor är lika mycket värda. Men vad betyder egentligen att alla människor är lika mycket värda? Många tycker att man inte behöver prata om vad det betyder, eftersom alla redan vet vad det betyder. Vi pratar ibland om att alla människor har lika värde. Ja. Vad betyder det egentligen? Det betyder just det du säger. Andra tycker att man ska prata om vad det betyder, eftersom det är mycket komplicerat när man börjar skrapa på ytan. Det är jättekomplicerat. Det är enkelt på ett plan, teoretiskt plan, men på ett praktiskt plan är det inte alls enkelt. Granskning Sverige kan avslöja att folkpartisterna Bengt Westerberg och Hans Blix tvekar när de får frågor om allas lika värde. Granskning Sverige kan avslöja att uttrycket om alla människors lika värde bygger på flera missuppfattningar. Granskning Sverige kan avslöja att före detta statsminister Ola Ullsten beskyller Bengt Westerberg för kommunistflört. Du lyssnar på Granskning Sverige. Jag heter Maria Johansson. ...1991 kom Ny demokrati in i riksdagen. Folkpartiets partiledare Bengt Westerberg var arg och frustrerad. På valnatten visade han upp ett tveksamt demokratiskt omdöme när han reste sig upp ur tv-soffan, bara för att Ny demokratis Ian Wachtmeister och Bert Karlsson kom in i studion. Ja, nu har vi fått nya gäster i studion. Då vill Bengt Westerberg gärna gå. Hur är det med Carl Bildt? Vill du stanna kvar? Efter valet 1991 borde han blivit kritiserad för sin demokratisyn. Men istället blev han hyllad, bland annat av journalisten Stina Dabrowski i Sveriges Television. Du är ju politiker och journalister brukar inte vara särskilt snälla mot politiker. Nej. I det här programmet har vi haft lite överraskningar. Jag brukar titta på det, så jag vet. Det har vi även ikväll. Vad tror du det kan vara? Ja, jag vet faktiskt inte vad du har hittat på för någonting. Nej, jag kan visa här i alla fall. Det är nämligen så att för en gångs skull så tänkte vi vara snälla. Asså. För vi tycker faktiskt att du var ovanligt rakryggad och inopportun i valrörelsen. Mm. Som tog så stark ställning som du gjorde. Och du förlorade en hel del på det, uppenbarligen, va? Men vi tycker att du ska fortsätta med det. Stå på dig. Men det är ett villkor som följer med de här presenterna, va? Och det är att, jag tänkte väl det. Ja, det här handlar nämligen om att du var jävligt bra i valrörelsen. Men
Nu tycker jag att du ska se till att du och de andra i regeringen verkligen visar så här oerhört starkt att i Sverige så är alla lika mycket värda. Tänker du göra det? Jag tror jag på det. Okej, okay, bra. Socialminister Bengt Westerberg och Sveriges då kändaste journalist tummar på att i Sverige är alla lika mycket värda. Vad fick det för praktisk betydelse? Bengt Westerberg rev upp det så kallade Lucia-beslutet som begränsade invandringen och öppnade alla dammluckor. Under den borgerliga regeringen 1991-1994 genomfördes en av de största invandringschockerna i svensk historia. Sverige hade i princip fri invandring under 3 år. Anna-Lena? Är det så att de som tror på alla människors lika värde egentligen menar att Sverige ska ha fri invandring? Vi ringer till forskaren och journalisten Anna-Lena Lodenius och frågar. Ja, fast det är ju också komplicerat. För då har vi på ett sätt, men det finns ju de som hävdar rent politiskt, så hamnar man ju då på någon slags anarkaliberal linje. Alla får komma. Men det bygger någonstans på att man inte heller då har ett välfärdssamhälle. Man har ju inte ett samhälle där alla har så att säga rätt att få ett slags stöd från en kollektiv. Utan att då måste vi ta hit alla och låter alla som vill komma. Då måste vi också ha ett system där alla sörjer för sin egen välfärd. Allt för det. Då blir det någon slags darwinism i slutändan. Det blir att den starka överlever. Anna-Lena Lodenius menar att fri invandring leder till den starkes rätt eftersom välfärdssystemet skulle kollapsa. Men mänskligt värde mäts väl inte i pengar? Kan det vara så att man med begreppet alla människor är lika mycket värda menar fri invandring, men att verkligheten sätter gränsen? Men egentligen så är ju inte det samma fråga med vad vi klarar av och vad ett mänskligt värde är. Nej, det är det inte alls. Sen har vi ju den andra biten i det, och det är att vi egentligen så tar vi, bestämmer vi antalet flyktingar utifrån hur vår ekonomi ser ut och bedömer. Men antalet människor som kommer avgörs i väldigt hög grad av vår ekonomi. Och det är inte alls enligt principen alla lika värde. Så då blir det egentligen, om man ska hårdra det lite, att ekonomin sätter gränsen för vilka människor som har värde nog att få bosätta sig i Sverige. Ja, det gör det nu. Enligt Anna-Lena Lodenius så ska allas lika värde förstås som 2 begrepp. Ett teoretiskt resonemang där vi önskar eller strävar efter att alla ska ha samma värde och rättigheter, där alla får komma till Sverige. Och ett praktiskt resonemang där ingen har samma värde och människovärdet kränks hela tiden. Begreppet alla människor har samma värde är alltså otydligt. Det tycks inte beskriva verkligheten utan är snarare ett uttryck för en utopisk vision. Klart är att det är svårt att förklara vad som menas i verkligheten. Vi ringer Bengt Westerberg och frågar. Han som ju tummade med Stina Dabrowski på att i Sverige är alla människor lika mycket värda. Vi pratar ibland om att alla människor har lika värde. Vad betyder det egentligen? Det betyder just det du säger. Många människor har inte ens rätt till livet. De blir skjutna. Nej. Och dödade. Ja. Vad har de för människovärde? Ja, men jag vet inte vad du är ute efter nu. Ja, men vad är ett människovärde?
det är att människor är lika mycket värda. Det vill säga det, man kan inte säga rangordna människor och säga att du är mera värd än någon annan människa i ett värdesperspektiv. Vem är denne Bengt Westerberg som tycks bli ställd av att få frågor om människovärde? Har han varit höger- eller vänsterextrem i sin politiska gärning? Öppnade han dammluckorna eftersom han var extremt nyliberal och ville förstöra det svenska socialdemokratiska välfärdssamhället? Eller var han vänsterextrem och ville släppa in invandrare för att förstöra det gamla konservativa svenska högersverige? Vi ringer till för detta folkpartistiske statsministern Ola Ullsten. Ja, hallå. Ola Ullsten hävdar först med bestämdhet att Folkpartiet inte flörtat med kommunismen, inte ens under 60- och 70-talet. När vi konfronterar honom med Bengt Westerbergs kommunistiska FNL-flört ändrar han uppfattning. Bengt Westerberg till exempel, han anslöt Liberala ungdomsförbundet till, eller han ville att de skulle gå med i FNL-rörelsen. Ja, det fanns inom Folkpartiet var det också de som flörtade lite grann åt det hållet, men jag tror att Bengt har övergett den tanken. Bengt Westerberg med flera inom Folkpartiet kan alltså kopplas ihop med kommunismen. Kanske finns det kommunistiska arvet kvar i just hur uttrycket alla människor är lika mycket värda används. Att allas lika värde inte är en objektiv sanning är ointressant eftersom staten har bestämt att alla har samma värde. Om staten, alla journalister och alla domstolar bara tycker samma sak, då är det också sanningen. Anna-Lena Lodenius är kanske den enda svenska journalist som faktiskt vågar tänka efter. För henne är principen om allas lika värde mycket komplicerad. Alltså den är både enkel och svår. Den är enkel att förstå på ett sätt, fast när vi sen i praktiken kom så kommer vi ju se att olika principer ställs mot varandra. Det är jättekomplicerat. Det är enkelt på ett plan, teoretiskt plan, men på ett praktiskt plan är det inte alls enkelt. Vad betyder uttrycket att alla människor har lika mycket värde? Anna-Lena Lodenius menar att det är viktigt att vi pratar om begreppet. Mm. Och det man ofta landar i när man försöker att komplicera det här, att är det så att vi tror på allas lika värde och rättigheter, så måste vi prata om saker, och det blir ofta ganska svåra avvägningar kring saker och ting. Och det man ofta landar i när man pratar med dem, när man nu liksom går in i de här resonemangen, så blir det ofta väldigt luddigt, vilket kan vara väldigt bra. Men varför är frågan komplicerad? Kanske är det så att begreppet missbrukas på ett sätt i Sverige som det inte var menat från början i FNs deklaration om mänskliga rättigheter. Vi ber Bengt Westerberg att läsa upp originaltexten från FNs deklaration om mänskliga rättigheter. Alla människor är födda fria och lika i värde och rättigheter. Det är det som är själva utgångspunkten för de olika mänskliga rättighetsförklaringarna. Att människor är födda lika i värde och rättigheter är en värdering som visserligen helt underkänner den genetiska forskningen, men som ändå kan förstås som ett luddigt resonemang. Alla barn föds som barn och är på det sättet lika. Men alla, inklusive Bengt Westerberg, vet att livets verklighet snart ger olika chanser och olika värde i praktiken. Så när man använder uttrycket alla människor har samma rätt och värde för att beskriva verkligheten för vuxna människor, då närmar man sig ett religiöst utopiskt uttryck. Tänk vad världen vore fantastisk om alla människor var lika mycket värda. Om jag bara säger att alla människor är lika mycket värda, så blir det så till slut.
När Bengt Westerberg till slut ger sig på att exemplifiera vad han menar med att alla människor har samma värde, så blir det just praktiska exempel från det verkliga vuxenlivet. Om jag har möjligheter att hjälpa människor i en svår situation och möter människor i en svår situation, så tar jag den som har min störst glädje av min hjälp först, oavsett vem det är. Men det är ju bara en person. Du missar ju alla de som har de sämre värde då som du inte träffar. Det är ju bara de jag träffar som jag kan behandla eller göra någonting med överhuvudtaget. Men hur kan du få det till att alla människor har lika värde? Jag vet inte vad det är du undrar över. Bengt Westerberg flyttar ner frågan på individnivå och blir till slut irriterad över att hans exempel inte bara godkänns utan ifrågasätts. Något han inte tycks vara van vid. Och i demokratin till exempel. Men det tar sig ett konkret uttryck i att alla människor har en röst på valdagen. Det görs ingen gradering mellan människor, utan alla har en röst på valdagen. Men, och du har en röst, jag har en röst, alla andra har varsin röst. Det innebär alltså att det är... Alla har lika värde. Det innebär att alla människor har en röst på valdagen. Men det stämmer ju inte heller. Jag säger att det är ett uttryck för den principen att man har en man, en kvinna, en röst. Allas lika värde är otydligt. Och dessutom har man översatt FN:s deklaration om mänskliga rättigheter fel. All human beings are born free and equal in dignity and rights. Vi ringer en annan folkpartist, före detta utrikesministern och FN-ambassadören Hans Blix. Vi frågar honom om vad ordet dignity betyder. Man pratar om begreppet dignity. Ja. Dignité på franska. Ja. Dignity, värdighet. Dignity, värde, samma värde. Ja. Jag vet, du får så... De filosofiska grunderna, jag är inte någon praktisk filosof. Kan det vara så att vi svenskar har översatt det där uttrycket fel? Världen. Ja. Det... Jag tror jag måste sticka över det. Okej. Hans Blix blir stressad över frågan och lägger hastigt på. Men faktum kvarstår. Ordet dignity är felöversatt. Dignity betyder inte värde, utan värdighet. Ordet värde är synonymt med bland annat pris, belopp, vikt, nytta, tal, siffra. Värdighet är synonymt med självaktning, stolthet, pondus och stil. Men oavsett värde eller värdighet bör den intellektuella nivån på debattklimatet höjas i framtiden. Menar man fri invandring bör man redogöra för sin dolda agenda, berätta konsekvenserna för välfärdssamhället, berätta vem som ska betala och framförallt fråga väljarna om de vill betala. Inte krypa bakom ett felöversatt uttryck som i princip inte betyder något annat än allt åt alla. Framtidens svenskar kommer förmodligen inte köpa politiker som likt Bengt Westerberg utnyttjar en enda mening för att renera hela skattekollektivet. Du har lyssnat på Granskning Sverige med mig, Maria Johansson. Oh, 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 oh